Jesus är alltid densamme. Han har alltid hjälpt människor, både när han gick omkring i Israel och idag i vår tid. Och på något märkligt sätt kan Jesus bli lite vanlig. En dag kom 10 sjuka människor till Jesus för att de ville bli botade. Jesus sa något märkligt till dem. Gå och visa er för prästen. De förstod inte varför, men började ändå gå för att göra det Jesus sa. När de kommit en bit upptäckte de plötsligt att de var botade. Sjukdomen var borta. Alla gick glada hem till sina familjer. Men en av dem gick tillbaka till Jesus och sa tack. De andra 9 glömde bort det. Och Jesus blev faktiskt förvånad att bara en kom tillbaka och tackade. Låt inte Jesus bli så vanlig att du glömmer bort att tacka honom. Det finns alltid saker att vara tacksam för. Och att vara tacksam är en fantastisk attityd. Och varför inte göra som den lilla apan och alla hans kompisar? Gör en tacksamhetslista så glömmer du aldrig bort allt du har att vara tacksam för. Och nu ska vi besöka Gordi.